Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video här på min lilla kanal. Det var ju ett tag sedan vi körde CS på den här kanalen och det blir mest annat CS-relaterat eller gaming-relaterat. Mer än att spela själva spelet, för att det är vad jag menar. Och idag är även en sån dag där vi inte kommer spela liksom ett MM eller en e-sportal eller någonting, utan idag ska jag ge er mina tre bästa tips på att bli grym, alltså king på CSGO. Och den här listan var egentligen tänkt att vara 5 eller 6 eller 7 till och med, eller 10 till och med. Men jag tänker att vi skalar ner till 3 nu, och så kan jag prata lite mer om just de 3. Och får den här videon, låt säga 2000 likes, asmycket begärt, jag vet. Men får den det så kan vi göra en annan topp 3 då. Och så tragglar vi på så. Men idag ska jag i alla fall prata om, för det första, movement. Viktigt som fan. Granathantering. Och game sense. Just game sense är lite svårt att liksom lära ut så. Men jag ska göra så gott jag kan. Men basically, så vi börjar på movement då. Och då undrar ni, aha, hur gör movement att jag blir bättre på CSGO liksom, om jag kan skutta snabbare liksom? Det är inte riktigt så det funkar, va, utan snarare så är det så att movement kan vinna runder. Alltså helt seriöst, det kan det. Har du dålig movement så blir du automatiskt som en liksom, ja, men du är lite som en bebis som inte har lärt dig att gå riktigt. Det är liksom vingligt och det är inte ett särskilt effektivt sätt att ta sig fram på. Däremot när du har lärt dig movement och är riktigt bra på dig, då är det som att vara Usain Bolt. Det är typ så det är faktiskt. Ett tydligt exempel på när movement kan vara avgörande för en hel runda är om till exempel på Mirage, där du håller mitten. Och så säger vi att dina kompisar på B blir sönderrushade istället och du måste dit och hjälpa dem snabbt. Så istället för att springa denna vägen och liksom bli en klump i kitchen tillsammans med några andra lagkamrater som roterar, så är det asfett om du lär dig att hoppa upp här till exempel. För att, alltså, den här vägen hit är svinsnabb och du kan liksom snabbt som fan vara framme och hjälpa dina mates. Superbra. Superbra att lära sig det. Och hur lär man sig det? Jo, allt handlar egentligen om timing när man gör det hoppet. Att man liksom väntar tillräckligt länge innan man verkligen hoppar. Så att man inte hoppar direkt här, för då kommer du slå i taket. Utan man hoppar istället upp, väntar lite, sen hoppar man. Liksom. Att man tar den där lilla millisekunden extra innan man... Alltså det känns ju naturligt att hoppa snabbare än vad jag gör där. Men liksom någon millisekund två till, så kommer man sätta det där hoppet garanterat. När kan movement rädda en runda igen då? Vi kan ta vi tar det här exemplet. Om du är CT ska retaka A. Okej. Okay? Det är typ smokat här och en gömmer sig i ninja och en kanske är trapp, säger vi. Istället för att vänta på den här smoken kan du ju hoppa upp här. Här kanske du till och med kan plocka en trappkillen. Och sen så kanske du har fått info av din kompis att han är här. Istället för att springa runt här, som är det vanligaste som folk gör, kan du smyga fram hela vägen och lära dig att hoppa upp här. Skjuta han i nacken istället. Super, alltså det funkar 9 av 10 gånger om någon jävel sitter här liksom och bara, haha, jag är sneaky, motherfuckers. Och så blir de skjutna i nacken liksom därifrån. Och hur får man då en hyfsat bra movement? Nu är inte jag expert eller forest på något sätt, utan det jag har gjort är mycket surf, mycket B-hopp. Eller om du är en warm-up till exempel på vilken match som helst, istället för att bara springa runt och bara skjuta och ha dig. Liksom springa runt istället och hoppa och liksom lär dig att röra dig smidigt i spelet. Fattar ni vad jag menar? Bara du kan ta dig snabbare igenom här är ju hur bra som helst. Istället för att bara liksom det tar så lång tid. Det är för jävla lång tid. Och det är samma när du är CT och så ska du in i Windows snabbt. Och så är det någon jävla stolpkloss i framför som bara jag vet inte hur man gör typ liksom, fattar ni? Utan då är det bra att lära sig hur det går fort istället. Så, och sen så kan man kombinera det med en sån här. Den tycker jag är jävligt rolig. Alltså i början på en runda. Det är så jävla oväntat när en AWP står här och bara pikar sönder Windows. Och så kommer man smygandes fram här och bara skjuter han i nyllet. Det är alltså, ja, det är fy fan vad det är roligt. Så movement, superviktigt. Jag hoppas att ni förstår. Lär er att röra er smidigt i spelet, så kommer ni
tycka spelet är roligare och ni kommer bli sjukt mycket bättre på det, okej? Okay? Och nummer två då, granathantering. Den saken jag absolut har nördat mig in på mest av allt i spelet är granathantering, garanterat. Jag kan som konstiga smokes här och där som gör att jag får ett övertag, alltså över mina motståndare. Alltså det kan vara vilken situation som helst. Alltså det är många som inte vet hur man lägger en CV-rot smoke liksom. Det är bara att lära sig det, till exempel. Och hur lär man sig smokes? Ja, antingen kollar man på YouTube tutorials eller så gör man som jag och går in och lär sig själv och liksom hittar sina egna sätt att göra smokesen på, för då sätter de sig bättre. Fattar ni? Då kommer ni inte sitta där och bara, fan, hur var det man gjorde den manuren? Början av rundan, du vet att det är en AVP som pikar window. Du kan lägga CV-rot. Eller så kan du smoka själva window också. Det går ju också jättebra. Det är bara att lära er alla såna här saker, för det kommer gynna er som fan. Som fan, kan jag säga. Och en smoke som jag tycker är jävligt trevlig är när man går in här i hörnet i uppe B-hus och siktar på den här, vad fan ska man säga, kvisten på plantan. Så. Den är jävligt trevlig, för den lägger sig ungefär här. Så den har tre funktioner. När du kommer här uppe i mitten så blockar den window. Bam. När du kommer här så blockar den A, så att du fritt kan hoppa förbi här. Så ska ni göra en B-rush till exempel, eller en liksom B-split på något sätt här, så är den smoken så jävla effektiv som ni fattar inte. Nu har jag inte ens pratat om alla grundsmokes på A. Och vilka är grundsmokesen? Jo, det är ju de här. Och det är trappen. Och det är djungeln. Så, jättebra. Lär er dem. För ofta är det inte ni säger, ja, men vi kör en A-smokes då. Ja. Och så kommer du där och bara, ja, men jag kan bara trapp. Ja. Ja, ja. Nej, men då... Då, ja, då blir det en glipa någonstans liksom, fattar ni? Jag kan visa det snabbt. Så trapp är hoppa upp här. Sen så line upp det här någorlunda. Så. Och sen så sikta ungefär mitten av de här grejerna, alltså lite neråt, så bara för att vara safe, så att den landar och studsar där. Bam, då har du trapp. Och så jättesmoke finns det lite olika varianter på. Den här har jag hittat själv. Jag går in här, siktar exakt så här, så kryper jag fram tills jag når pinnen med crosshairet, och så då släpper jag. Bam. Så landar perfekt varje gång. Det går liksom inte att misslyckas med. Det är helt omöjligt. Och det vanligaste sättet för den sista djungel är att gå till den pelan, eller man ska säga, längst till höger här, på högersidan av den, vända på sig. Sen så finns det ett vitt streck här. Då ska du sikta i linje med strecket och i mitten av det här. Fattar ni? Ja, ni förstår säkert. Så, och så bara släppa. Inga problem. Men som sagt, man kan ju lära sig egna sätt att göra det på. Och det är det jag skulle rekommendera. Men det här är liksom, ja, det jag rekommenderar. Sen kan du smoka djungel härifrån. Den har jag också hittat. Den är lite rolig. Ja, nu blir den lite dålig, men ni förstår, möjligheterna är ju oändliga. Så det där var smokes, sen så finns det ju nades, det finns eldar och det finns flashbangs. Just flashbangs älskar jag ju också, det finns ju ofantligt många flashbangs som är effektiva i detta spel. Typ här, ställa sig här och sikta ungefär där. Och det viktiga med en flash är att den ska vara kort, den ska inte gå ut hit, utan den ska liksom precis vara där den människan pikar, så att den inte för fem öre hinner reagera på den. Det tycker jag är det viktigaste när man flashar. För jag skulle kunna prata om granaterna i evigheter och på varje mapp. Men vi avrundar granathantering där. Så går vi in på Game Sense. Oj, vad är det för flummigt ämne, tänker ni då? Jo, det är basically din förmåga att läsa och förstå spelet när det händer hela tiden. Så här. Till exempel att du noterar vart bomben blir plantad när ni plantar. Och att du utefter det positionerar dig på ett sånt sätt så att du enkelt kan försvara den. Jag menar, om bomben är plantad här, då kanske det inte är jättesmart att sitta här. Fattar ni?
Då blir det väldigt panikartat om någon sätter sig och deffar där. Och då liksom springer ni fram och han kommer höra er från en kilometers håll. Han kommer stå och vänta på er och sen så är det färdigt. Så ta alltid koll var ni har bomben och vart den är plantad. Oavsett om det är du som plantar eller någon annan. Då slipper man ha den här klumpen i magen i en afterplant situation. För att då känner man sig oftast jävligt säker om man har full koll på läget. Liksom. Så att vi säger att bomben fortfarande är plantat där. Då, men då positionerat det här istället. Superbra. Du hör en deffa. Ja, väntar pyttelite. Pika fram snabbt. Och får se om man håller den. Håller den, ja, då går fram och dödar den. Håller han den inte, ja, då bara väntar då. Tills han deffar igen. Och så pikar du. Och så kanske han skjuter lite. Du vet att han fortfarande inte deffar. Så fortsätter du så här tills han committar till planten. Och då dödar du han. Det är så svårt att förlora en sån situation. På riktigt. I den situationen så har du 90% till din fördel typ. Alltså minst. Det finns liksom inte så mer än så. Och gamesense är inte bara det, utan det handlar ju även om att ha koll på vart alla dina motståndare befinner sig. Till exempel om du är i en NVX-situation så är det super nice om man håller koll på vad sina motståndare är, så man inte blir förvånad. Liksom, fattar ni? Och det ansvaret ligger ju inte bara på dig att ha koll på minimappen hela tiden. Och så, för att det är inte alltid folk säger exakt vad som händer som de ser och så vidare. Så då är det viktigt att du kollar själv också att okej, där dog han och han blev dödad därifrån. Okej, nice. Så det är mycket att tänka på samtidigt, men så att allting med gamesense handlar ju om, som sagt, som jag sa i början, att du ska ha full koll på vad som försiggår i rundan och att du därefter gör de mest effektiva besluten. För spelar du på ett sånt sätt så blir man väldigt sällan förvånad. Eller så här, vad fan, va? Vad händer nu? Alltså, fattar ni? Ja, förutom om ens teammates gör något efterblivet, då kan man ju bli förvånad. Men i det stora hela så handlar gamesense kanske bara egentligen om att spela spelet mycket. Jag menar, i början så har man ju knappt koll på vart man ska crossa rätt när man spelar. Sen så kanske man börjar titta på kartan lite. Sen så kanske man börjar ha koll exakt hur många skott man har. Ja, men det är så mycket att ha koll på hela tiden egentligen. Om man tänker efter så är ju mycket att titta på skärmen och vad som försiggår. Så är det ju. Så att följ de här tre tipsen nu. Jag har många andra tips också som handlar om sensitivity. Hur du ska öva ditt aim. Hur du ska... Ja, många saker. Din gear, dina settings, allt sånt också. Kanske crosshair till och med om man känner för att veta mer om sånt. Alla comments till det och så vidare. Så 2000 likes så går vi vidare kring de här ämnena helt enkelt. Men... tills dess så får ni ha det som, alltså som vanligt, sjukt jävla bra. Eller hur? Kommentera päron om ni har kollat hela vägen hit, okej? Okay? Puss!